Okej, det här är inuti timelapse-lådan och ett år i en industriell byggmiljö. I vad vi försökte göra, en hermetiskt tillsluten låda. Så mängden damm ganska uppenbart. De här filtren var vita när vi installerade det. Och det här är utsugsfiltret, så... ja. Det rasslade ju runt en del när de flyttade lådan, men... ja. Nästa får bli en allväders kamera.